Nummer 11 då. Pedro säger att graferna till y är lika med negativ 0,25x och y är lika med 5 minus x fjärdedelar är parallella. Det skulle visa att de stämmer. När de är parallella, som vi har sagt förut, då har de samma k-värde som är negativ 0,25 eller en fjärdedel. I matematik, den här är lika. Och den här, de är lika. Så man kan sätta isär nämnaren till varje term. Så ni har samma nämnare. Så kan man subtrahera där. Så ser ni, den här är 0,25x. Och det är också negativ. Svaret är ja.